Hej och välkomna till recensionen av Masterpiece Starscream. Just den här versionen är egentligen en form av repaint av originala japanska versionen som egentligen var mera marinblå eller grön. Därför togs inte fansen i väst emot den så värst väl. Det här är just själva boxen för den. Som ni ser så är en liten egen version av det. Dock måste då tilläggas att det här är faktiskt västerländska versionens box. Skillnaden jämfört med exempelvis japanska är ju enorm. Det som skiljer de här ifrån just att det bara helt enkelt en amerikansk version, det är att du har det här märket här. Vad det nu står för, vilket innebär att det är faktiskt japansk, efter japanska bestämmelser och inte har något dömer rundning på grund av att peta ut ögonen med. Samt då den här säkerhetslappen på undersidan. Så, till själva stjärnan i recensionen. Som ni kan se så har jag just nu satt på honom hans par signwinders på vår sida. För att ge honom en mer av en utformning av att vara en modell av ett flygplan. Vilket han gör ytterst väl. Och här har vi nere har vi då förvaringen av hans två null rays. Och medan vi nu ändå är på tillbehör så har vi även här i cockpit. Sitter själva Dr. Archiville. Så här ser han ut. Ordinarie versionen hade ansiktet grönt. Medan det även finns i form av Skywarp och Thundercracker. Där Skywarps figur är ansiktet är svart och Thundercrackers är blått. Enligt mitt tycke så är Archiville en kul tillägg, men det gör ingenting i varken flygplan eller robotform. Så i stort sett han är totalt värdelös. Utan han borde istället ha kommit med den här. En liten version av Megatron. Men man kan inte få allt. Effekter, eller vad man kan kalla det. Noskonen här. Den kan man öppna. Genom att helt enkelt dra ut den en bit. Och fälla den åt sidan. Så visas det här då en form av radar i handkammermaterial, ska det se ut som. Kan vara en väderradar, kan vara en militär radar, jag vet inte. Och som jag nyss såg att jag gjorde nyss så kan man öppna cockpiten så här. Egentligen ska den kunna skjutas ut bakåt. Men det är alldeles för krångligt. Och så förstås ett säte för själva piloten och insidan är inte så väl detaljerad för att kunna kallas för en masterpiece. Utan det är mest en cirkel, en fyrkant och ett par streck. Mycket, mycket sparsamt. Sedan har vi här bak. Har vi en luftbroms. Den här pinnen här. Den är egentligen bara metallbeläggning. Den är bara i en plast. Och så vidare här bak har vi då förstås för själva motorunderhållet. Jag tycker att starka för motorerna ser ut så väl. Men det är så de är utförda på just den här versionen. Och sedan så har vi förstås följt rörliga roder. Och så förstås här har vi spoilers som kan få på vården kvar. Höjdrodorna här längst bak. De ska vara fullt rörliga egentligen på fullskala versionen, men på den här versionen så sitter de helt och hållet stenhårt plast. Sen vi hittar vidare. Jo, och en liten detalj. Om vi tittar här under på pedestalen så kommer med en liten klipsel. Som är visar vad för orsak det är, för jag tycker att Archiville borde ha skrotats istället och kommit med Megatron.
Nej, men jag tar den här lilla klipsen. Och stoppar undan den här. Här under. Så då kan man hänga fast då Megatron. I friplansläge. Sådär. Övriga saker och ting som jag glömt att nämna. Här har du huvudlandstället. Fäll ut den här luckan. Stället. Så tar vi det så här då för att kunna visa det bättre. Och sedan har vi precis här har vi för bakre. Jag tycker de är i stort sett värdelösa för att när man väl belastar de här hjulen så tenderar de här att hela tiden vilja vika in sig igen. Sådär. Och då är det poäng med det hela, totalt värdelös. Och slutligen rörliga utblås. Inom flygbranschen kallat för vektorstyrning. Då kör vi förvandlingen. Tar vi loss de här sidewinder. Och bara för att det är snäll idag. Så kan man fästa hans Narrace på två olika sätt. Nämligen så här. Tycker jag smaker på hur man vill sätta fast dem. Då kör vi med förvandlingen här. Man börjar helt enkelt här bak med att splitta den här delen ifrån och den här delen ifrån själva luftintagen eller utblåsaren. Och sedan så går vi fram. Jag vet att det kommer mycket hoppande, men det är så. Fär man ut de här luckorna här på andra sidan. Och sedan fäller man ner de här luftintagen som är. Så kan man fälla ut den här biten som då följer med. Sedan så lossar man här under. Ifrån vingen ifrån själva flygkroppen. På båda sidor. Och medan vi nu ändå är här. Så vill jag påpeka att det här är själva modellens största svaghet. För du har den här gångjärnet här. Den här biten kommer att hamna lös ifrån den här. Och vilket innebär att den här är ytterst, ytterst svag plast. Så efter ett antal månader av förvandlingar fram och tillbaka så kommer den att helt enkelt malas sönder som en gammal egyptisk pappersrulle. Rätt i handen på en och inte längre kommer att kunna sitta ordentligt på ryggen som den är tänkt ifrån början. Utan att det måste fälla ut över peggar. Men det kommer vi till sen, hur en lösning på hur man kan göra det. Gå vidare. Följer svingen. Ja, tar vi tag i fötterna här. Och drar ut dem. För att förlänga. Så då kan vi fälla ut den här biten. Och där ser ni problemet som kommer att bli på den här biten. Utan det får man fixa med antingen metalldingar eller improvisation. Så. Så börjar vi nå ut den här lilla biten här som sitter. Och sedan fäller vi ut vingen här. På den här biten fortfarande hel. Dock ser ni här. En typisk indikation på att veta att när ska ni börja lägga in en lim. Den här börjar se ut så här att det börjar bli en spricka här i. Tyvärr finns det på exakt alla molds som är gjorda på den här. Det är inte enbart den här versionen, tyvärr. Så börjar vi upp den här. Hoppas vi att den håller. Och så går den runt, så där. Sen kan vi fälla upp. Vi då börjar ta i den här biten och börjar helt enkelt bara bakåt. Så knuffar vi fram något så här som kommer att bli hans armar. Där den var del åt sidan. Och sedan har vi den här biten. Så ni förstås ser att den kan man dela på. Och så drar